Svenska, finska flaggan. Stopp. Fart i gruppen, fart i gruppen. Kom igen smakerna. Klockan bara typ 10-12. Klockan är 10:12. Klockan är 10:12 och här kommer del 2. Jag spelar World of Tanks. Finland och Sverige. Enade i en tank. Ser någonting vad den kör? Heller överhuvudtaget. Ser inte vad den kör heller.
ser man på sig själv heller. Inte ser man sig själv heller. Kom här! Jävlar att komma. Små kudet jävlar. Trot satan. Satan. Här var tank. Stor tank. Upp och smått fan. Tom tar över. Jävlar där. Också. Fan hör. Sat fan. Tar över. I tog det över. Jävlar. Tar över. Det är slut. Kom igen, kör på det. Krossa de bitar. Stor tank. Krossa den här. Krossa den här. Svarar du så? Jag vill inte se. Smått stopp. Smått fan. Jag vill inte se det här. Det är fint. Jag vill inte se det fint. Smått fint. Smått stopp. Vad är det? Det var en gubbe. En gubbe där i. Kör vi på den, på den här. Men svider, kvinna, svider! Ja, men han svider som fan. Snopp svider. Oj. I'm smock back, back. I'm smock back, I'm back, then I tank. Såg inte vad fan jag körde hans. Det är uppstressande spel. Kul fan, smak snart. Thank you.
infierno. Voll! Skjuta på den här snart! Voll! Skjuta på den här! Jag har en rönt! Stressspel. Stressspel. Smockstressspel. Stressspel. Skjuta. Skjut smockan. Smockskjuta. Se det här. Jag sladdar den allt. Stick med sladdar. Jag sladdar den allt. Sladdar den allt. Jag spannade kvill på GTA. GTA fick bara 10 000 RP.
dag is like a wheel. Like a wheel idag fick jag bara 1000 till. 10 000 RP. Snopp går över. Snopp. Salt! Krossa snabbt. Stoppa. Här är snabben här. Ta snabben här. Snabb taggen så fly. Fly om det. Stopp, fly. Fly det här.
Então. Musik. Smockmusik. Lyssna på musik. Ja. Jag väntar här va. Sen vad ska jag göra? Till Timax. Smocka, smocka. Smocka, smocka. Smocka, smocka. 100 fick jag. Jag fick 100. Smock, snopp. Russia. Smock, Bianca Ingrosso, Ingrosso, Bianca Ingrosso, är hon babe, är hon babe, är hon babe, älskar hon, och Pernilla, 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 Pernilla Wahlgren, Pernilla Wahlgren, Pernilla Wahlgren, Pernilla Wahlgren, också babe, också babe, också babe. Jag ser inte vad jag gör. Ser inte vad jag gör någonting. Jag hinner inte med, Det är stressspel. Stressspel det här. Skattelkugg. Det är korset. Du har bara ingenting.
öra. Fake profil såklart. Porrbottar som skulle... Porrbottar, så jävla kan man säga. Porrbottar som skulle... Idiot porrbottar. Fan! Akta! En kvar, 10 stycken. Ja, 10 mot en. Här har vi vinner här. Omöjligt vinner det här. Vinner det här, vinner det här. Jag vill inte se. Borde klippa bort alla... Alla... Klippa bort alla defeats. Och ladda upp bara... Victories. Yay! Vad är victory? Jote. Ta bort reklamen! Stick! Reklam. Stick då. Minima! Minima! Åh, Minima, hon är babe. Minima, hon är babe. Min musik här blir bättre. Åh, hon är snygg. Hon är en söt, fin tjej. Bästa Minima. Hon är babe. Wow, wow. Kom och kolla på henne. Oj! Stor tank nu! Huset! Krossa allt!
命难！啊，刘少，你呀！李师傅，何李师？耶！阿罗罗，咱困的没法儿。少在那比路灯，他可服气啊！来个狠的人，好大不中啊！他们会在那谁？好大不中啊！比啥好大不中啊！谁呀？西部包扎了腿，阿拉，第一次什么拉到把 victories， 哦呀，啊 victory， 放了什么呀？我才放下去。真的，我不说了，算了，算了。一定吧，把那reklam försvinner，把那reklam，hata reklam på YouTube，för att störa mig。Lyssna på musik. Reklamstör. Shit. Förstöra! Förstöra!
mi tocó. Mi se va. Confram. Florians are the best. Covered here. Minima. Finne här. Finne bagan. Får jag ha handsprit. Jag är trött nu. Jag vill sova. Jag lägger upp i tåren. Jag går den här kvinnet. Tuban ska jag se på. Den här kontrollen alltså är för lätt. Kontrollen är för lätt. Och svår att styra. Den styr för mycket, den här kontrollen, spakarna. Känsliga att styra. Thank you.
Nu har fem, fan har jag fem kvar! Fan vad jag står! Fan vad jag sa till dig! Ska vara ensam med den här gubben? Fan också! Och Frida såklart. Muppar. Snoppar. God, Moglitch. God, Moglitch. Have all. Vad är det här? Den är reklam. Stick och spyr som bara en reklam. Fan, störa reklam alltså. Stick. Se, Mailbox. Jag kör så här.
Kudde hevin. Kudde hevin fan. Tåligt att flora. Kom igen, skjuta! Ta över snart! Stopp med den här. Jag måste få en viktig till. Så måste jag lägga mig och sova. Det är en smock chans. Ni kan vinna. Smockpittar. Ni kommer vinna. Irish parents. Men nu, 23, 22. Vad ska den där? 10, 9, 8. Vi vinner! 6, 5, 4, 3, 4, 0. Stäng av den här videon glad att vi vann. Ja, musiken. Och sova för jag är så trött som jag sova. Jag kommer sova nu. God natt. Och hej då. Det blir bris. Ja! Daily Dragon arm boost. Stoppar. Åh! Kom här.